I en dokumentärfilm av frilansfilmarna Ola Hjelm och Urpo Järo möter vi nu dramatikern Lars Norén i arbete med regissörer och skådespelare på scener utomlands, på resor till barndomens platser och naturligtvis i författarens verkstad. Alltså så menar jag. Ja. Ja. Jo, jag är född. Nej, ja. Var går jag nu? Ja. Ja. Jag är född i Stockholm 1944. Ja. Jag bodde i Stockholm tills jag var 5 år. Så flyttade vi till Skåne. Har du någon syskon? Jag har en bror som är 10 år äldre. Och som bor kvar i Skåne. Ja, vi vet om det är Skåne. Min pappa köpte ett, eller egentligen arrenderade ett hotell i Skåne, utanför Lund. Häromdagen fick jag en bild som jag blev väldigt fascinerad och som föreställde förmodligen mig. Så jag sprang in i skogen. Jag sprang alltså. Och det var vid någon bäck. Och det var något hinder som jag skulle över. Det var mycket skuggigt. Mycket, mycket gröna, mörkskuggiga buskage. Löv. Och så såg jag när jag hoppade över det, när jag liksom var hopkrupen så såg jag mina händer. Så att de har blivit alldeles håriga, va? Det välde fram upp hår mellan fingrarna. Så. Och jag tyckte det var en fantastisk bild. Alltså. Försöker du tyda dem? Jag har hållit ifrån mig. Ja, det gör jag då i analysen. Jag håller ifrån mig när jag skriver pjäser. Men nu har jag öppnat för det, så att nu, det som jag skriver nu, det får jag väldigt mycket bilder till. Jag förstår dem inte. Jag såg till exempel idag när jag sprang i skogen såg jag en kvinna i 50-årsåldern och så plötsligt hade hon en stor fläck på kjolen. Stor fläck? Ja. Jag förstod inte var den fläcken kommer ifrån och vad det betyder. Men det är någonting som sipprar ut ur en, alltså, som kommer i andra akten. Och jag vet ännu inte alls vad som ska hända. Så att... Det var jag jobbar med nu. Ja, mycket av den här skogen, framförallt det som är uppe på Rommelåsen, det förstördes av den här stora stormen 69. Det vräktes allt ner och så de där bostadsorden, där låg luftförsvarets stora radaranläggning som stod helt naken. Men för mig är det här Skåne. Här backen, här har jag satt. Här har jag satt. Det här är din skog. Ja. Här är det. Jag bor flera månader här. Man satt, jag vet inte om man satt i 75 eller 100 plantor om dagen. Ja. Det är en fin skog. Va? Lite väl tät. Vad gjorde du för pengar då? Åkte till Stockholm. Har du någon aning om hur du tagit det där skrivet? Nej, det har jag inte. Nej. Jag ville uttrycka mig. Jag försökte med måleri. Jag är usel på det. Och piano. Också var usel på. Så att det var den som återstod. Det var som var enklast och billigast. Var papper och penna. Jag hade haft oerhört uttryck på. Pratade oerhört mycket när jag var liten.
och fantiserade och diktade och levde i fantasi varje hela tiden. Var sånt som byggde ut lekar till stora romaner, stora berättelser, man mytologiserade lekar och så. Jag skrev som besatt, alltså. Tidigt skrev och skrev. Men det var ingen som uppmanade dig att skriva? Nej, tvärtom. Ja, det är så här att jag skriver varje gång i... trots att min mamma förbjuder mig att skriva. Så enda gång jag börjar skriva har jag ångest för att jag får egentligen inte skriva. Min döda mamma tillåter mig inte att ha roligt. Eller att skriva. Jag tillåter mig inte att glädja mig. Så jag har alltid ångest inför skrivandet. Sen blir den där pressen när jag känner att, liksom att man måste ut ur den. Alltså sprängs den, alltså ruttnar den. Måste bli klar med en pjäs. Och det har de senaste åren så här, tysta arbetet gått ut på. Att tillåta mig hålla på länge med en pjäs. Det behöver inte bli färdig. Jag kan få skriva så länge jag vill. Hela tiden hör jag någon kommer i dörren och säger sluta. Och det är min mamma. Som jag har väldigt svårt att överhuvudtaget minnas. Minnas. Hur var det med Natten i dagens mor? Hur började du med den? Jag tror någonting i psykoanalysen om bilden. Jo! Det kommer jag ihåg nu. Det var en drömbild som jag fick i analysen. Eller nej, jag vet inte om man kallar för drömbild. Det var... vi pratade om hotellet och den tiden. Så plötsligt såg jag en mycket snabb bild. Av någon, jag minns inte om det var mamman eller om det var... Nej, jag tror det var mamman. Nej, jag tror det var den yngste sonen. Som plötsligt skär mamman över ansiktet. Med en kniv. Så började jag grubbla med den, för jag såg inte vilka de var. Så började jag skriva utifrån den bilden. Mot början. Sen är jag ute efter att skapa så mycket verklighet som möjligt. Va? Och till det sig oerhört verkligt från scenen så letar man genast efter en författare bakom händelserna. Något biografiskt. Men om jag har någon talang eller begåvning så är det just att skapa den här suggestionen. Och det är vad jag själv inte ser. Och för mig är de separerade människor. Men jag använder saker i mitt liv för dem. Och jag är inte säker på att språket i vår familj var som de är i de här hotellpjäserna. Det är jag inte. Men fortfarande är det för mig som ett stort blint landskap med skulpturgrottor och skulpturer och figurer som... det är den gruppen, det är familjen. Och så kommer de igen på ett annat sätt längre bort. Och det är inte ett helt belyst landskap. Jag vet inte allt. Jag vet inte riktigt vilken bild som är den som jag befann mig i. Eller den som jag konstruerade för att slippa befinna mig i. Jag är inte klar. Men pjäser är pjäser. Och jag själv är något annat. Du stämpar in, så är du Gary Mulligan, så jag känner dig. Du får vara vem fan du vill, kom igen. En gång till. Börja på ettan. Okej. Okay. Jag kan tänka mig att nu ska jag ta upp det här problemet i mitt liv. Med den kvinnan eller med
Jag skjuter upp att gå in i de ämnena, den konflikten, tills jag samtidigt kan skriva om det. Och det är lika så i analysen att det finns vissa saker, teman där, stora kärnor som jag aldrig riktigt har haft mod eller kraft att gå in i, som med min mamma. Jag har sagt till Bengt att det ska vi göra i höst. Då ska jag skriva. Stillhet. Och så har det blivit så. Men det låter väldigt rationellt och nyktert. Men jag känner bara att jag orkar inte ta i tur med det nu. Jag ser också mitt liv med vänner och med andra saker. Jag är väldigt noga med att göra rätt sak vid rätt tidpunkt. Nellies födelse, i samband med det hänger ihop på något sätt, så började jag skriva pjäs. Jag vet inte varför, men jag har skrivit pjäs i 11 år och hon är 11 år nu. Så jag tror aldrig att det har varit så att jag har sagt att när jag måste arbeta så jag hinner inte träffa dig idag, utan då har jag väntat med arbete. Och vi bodde tidigare, bodde vi ju väldigt nära. Då bodde jag mitt emellan skolan och Lotta. Tycker du det har varit problematiskt? Att åka hit? Nej, men att inte dina föräldrar bott ihop. Lite. Mm. Ja. Nu hör man inte med brevduan när man får åka fram och tillbaka eller... Mm. Jag känner alltid en förfärlig sak. Nu har hon varit här snart, i nästan 3 veckor med mig. Fast vi var på landet också. Men nu, det känns oerhört trist och tomt när hon har åkt. Fast det är så nära. Jag kommer att träffa henne då, men det känns förfärligt. Alltså. Une photo de Malmeux. Aglaïa Venkaran, 39-39-7. 39-39-7, qu'est-ce que c'est? Le numéro de téléphone. Et qu'est-ce que t'as fait du sandwich? Tu l'as mangé? Tiens, ah, ben voilà. Là, c'est toi. Ah, ben, c'est écrit, John 50. C'est écrit. Tu te reconnais? C'est horrible, je trouve, de ne pas savoir où il est enterré. Et de même pas savoir où il est mort, ni comment il est mort. Je lui avais parlé au début du mois de novembre. Avant. Il avait comme un revolver sur la tempe. Prêt à tirer si on disait quelque chose de travers. Ah, ah oui, c'était quelqu'un de bien. De sensible. Non, de Dieu, fous-moi la paix! Tu as parlé de lui toute la soirée! Arrête! Fous-moi la paix! Hein? Fous-moi la paix, fous-moi la paix! Pourquoi? Fous-moi la paix, je te dis! Pas de lui, pas ma présence. Pas ma présence, tu comprends? Et qui d'autre en parlerais-je? Je le connaissais, tu comprends? Je le connaissais. Tu le connaissais vraiment?
qu'est-ce qu'il y a? Dieu. Oh, qu'est-ce que tu fais, nom de Dieu? Dieu, oh John! Allez, mais... John, petit John! Mon petit garçon! Mon petit garçon! 5 ans et déjà noué! Jag tyckte väldigt illa om den här föreställningen. Okay. Vilket var ett problem också för mig, som jag tyckte bra om skådespel. Och några skådespel tyckte jag väldigt mycket om. Och det är alltid ett problem. Jag kan inte acceptera teater som är spel, alltså. Jag kan inte. Och jag ser det mer och mer. Att de spelar, va? Jag ser till. Jag kan inte det. Det står jag inte ut med hur skickligt den är. Så. Jag klarar inte det längre. Det måste vara rena rama jävla blodiga allvaret att det är sant det som händer. Och de använder sig av texten för att berätta den här sanningen. Hur den är. Och det jävla är ju att den ska gå 30-40 gånger. Va? Men jag söker efter en unika föreställning på samma sätt som jag försöker skriva en unika pjäs. Allting stämmer. Teatern, har du varit journalist? Har du gjort... Nej, jag har skrivit sedan jag var 14 år. J'ai commencé à écrire, j'avais 14 ans. Bara skrivit. Seulement écrit, comme ça, j'écris. Men först poesi i 20 år. D'abord de la poésie, pendant 20 ans. Och skrivit dramatik i 10 år. Et puis, des dramatiques pendant 10 ans. Est-ce que la réussite est venue, vous l'avez attendue longtemps, ou est-ce qu'elle est venue, enfin, disons, est-ce que votre position matérielle, littéraire, en Suède, a changé récemment, ou est-ce que vous avez connu la notoriété tout de suite? Har du fått succès på sådär från så fort, eller har du väntat? 2-3 år tog det. Il ça a pris 2-3 ans. Jag slutade skriva poesi för att jag hade så jävla mycket bilder. Så jag stod inte ut. Så att när jag började skriva dramatik så var jag sett att bromsa dem. För att det har man inte så stor användning på scen. Nej, tvärtom vill jag komma ifrån dem. Hela mitt liv vill jag komma ifrån. För jag ser liksom röntgenbilder också av hur människor är här. Jag ser rakt igenom vad ja, det är otäckt. Va? Det är inte alls någon rolig. Men jag har aldrig tvekat om sen att vara skrivare skulle. Jag har aldrig funderat på något annat. Aldrig. Det har varit min trygghet. Det som har räddat mig genom många kriser och svårigheter så har det varit att jag har varit ett med mitt yrke, så att säga. Problemet är vad jag ska skriva, men inte att jag ska skriva. Vad är det den hetsen Per-Olof Enquist som i Expressen på första sidan och sådär? Man skulle göra avdrag på Dramatens budget eller något sånt där med alla pengar de hade gett ut på första slikaren. Från det ögonblicket var jag på något sätt fascinerad av det här ämnet, va, av den här pjäsen. Så att när jag kom då till Stockholm och fick lite kontakter på Dramaten, det var egentligen det första jag gjorde, det var att fråga om jag fick läsa den pjäsen. För jag fick då mina kontakter med Dramaten genom att jag träffade Gun Jönsson i samband med en intervju som hade spelat drottningen i första slikaren. Och hon berättade då om hur det hade varit och att enligt henne var det det bästa hon någonsin hade spelat här i Sverige och så vidare av en svensk dramatiker. Så jag blev ännu mer nyfiken och då fick jag läsa pjäsen. Och det när det gäller dramatik är det egentligen för mig personligen den största läsupplevelsen jag har haft. Det verkligen ändrade mitt liv den natten. Alltså, med författarskapet, alltså det börjar naturligtvis... Det är naturligtvis modigt att döda det hela början med, så att säga. För första slikan är ju ett inre landskap, alltså. Det är en
ja, det är verkligheten som den ser ut i fantasin eller något sånt där. Och sen, i och med modet att döda, börjar han då ett försök att beskriva den verklighet, hur han, alltså vår verklighet som han upplever den eller någonting i den stilen. Jag har aldrig vågat visa dig mitt ansikte. Av rädsla för att få se din fruktan för mig. Jag förstår att du har haft anledning till det. Att undvika mig. Jag har aldrig visat dig mitt ansikte. Tror du jag vågade visa mitt ansikte för min far? Varför pratar du så där? Ser du det nu? Vadå? Mitt ansikte? Nej, det gör jag inte. Jag ser bara att du är förryckt. Är det? Ja, det är du. Värre än någonsin. Erika är rädd. Släpp ut mig. Låt mig få gå härifrån! Jag har alltid trott att det var jag. Men jag inser att du alltid har varit sån. Långt innan jag kom till världen. Men det hjälper inte mig. Rör mig inte, Erik. Ingen kommer att ta emot mig om jag inte gör det. Det började med att jag såg... Jag tror inte det är med heller i den version som Björn gjorde. Det började med att jag såg ett takfönster som låg löp på. Sen hörde jag den där mannen som är pappan som pratade. Sen så, den följer nästan exakt... Handlingen följer nästan exakt drömmen. Sen har jag lagt till dialog med mordet. Det enda som inte är med, tror jag, i pjäsen, det var att det var en väldigt stor kakelugn. Gammal. Med kall, med sot, aska. Det var mycket kallt och grått rum. Och det är också typiskt att pjäsen börjar med att de pratar om att det är kallt och kyligt och så. Jag minns att jag frågade att det var oerhört kallt. Fuktigt och rått i de där. Sen strömde jag alltihopa med flickan, dansen. Jag har slutat mordet. Det drömde jag flera gånger. Så det. Ja, vad var det för övrigt i ditt liv som hände då? Min pappa dog. När jag skrev den pjäsen så fick jag veta att han hade legat död i flera dygn. Jag tyckte det var konstigt att jag hade hört om, han brukade ringa väldigt ofta. Nej, det stämmer, min telefon var avstängd. Det stämmer, och huset som jag bodde i där började också förfalla och förvittra. Han kunde inte nå mig på telefon, han kunde inte ringa mig. Och jag visste inte riktigt, alltså, jag visste inte riktigt när jag skrev den hur vad den egentligen innehöll. Men det visade sig då att sen för sen så blir de instängda. Det finns ingen hiss, det finns ingen telefon, det finns inga grannar. Det ligger en kniv under tidningshögen, de är mer och mer inlåsta med den enda utvägen. Att döda, så att säga. Men vad så, ja, det var också en känsla jag hade i mitt eget liv, att det blir mer och mer inlåst. Jag blir mer och mer instängd av poesin också. Det blir mindre och mindre rad, jag fick svårare och svårare att komma vidare. Jag fastnade i dikter som jag skrev om och skrev om och skrev om och skrev om. Så jag gick väl i en cirkel in mot det här att döda någonting, och då kanske döda poesin eller döda fantasin. Självlobotomin och sånt där. Så båda de där männen i scenen kanske är jag, båda två. Det vet jag. Jag känner på samma sätt för pappa. Alltså? Är mamma med förresten ikväll? Är du inte klok? Skulle du kunna göra mamma illa? Ja, visst, vem som helst.
Jag kan inte gå in i en vanlig buss en gång. Förut så var jag var tvungen att kontrollera att det fanns någon stark människa i den som kunde hejda mig ifall jag misste bärsningen. Nu vågar jag inte ens gå ut. Jag kan absolut inte gå omkring på stan. Hur galen, det finns mycket barn på gatorna. Jag förstår ingenting. Nej, inte jag heller. Var inte mamma för det? Vad är det? Jag kan inte hjälpa det. Harry. Fan, Ricky. Måste du vara så jävla fröken? Måste du vara som en jävla fröken? Vad fan säger du så? Jag vill ingen fröken. Jo, det är du. Du kan ju fan på att... Vad säger du så? Jag vill ingen fröken. Jag är känslig. Nej, det är du inte. Jag skiter i mamma. Jag skiter i dig med. Hör du det? Jag vill att hon ska dö. Jag kommer att bli glad när hon dör. Slå ihjäl mig. Snälla. Håll käften. Frank. Håll käften. Frank. Frank. Håll käften! Frank, håll! Frank, döda mig. Ricky, varför är du så här? Så att säga, det pockar på och det driver fram egna bilder och egna upplevelser och mycket som man... som man... I det där sökandet just under repetitionsarbetet, det är väl då det i den familjen och i de relationerna och i den ofrånkomligt att det också påverkar ens egna förhållningar och minnen och så. Tycker du att den egna hjälp, eller det mer generellt som liksom som är ditt eget också? Jag har inte det. Men alla kan identifiera sig med just de gläggande känslorna som det handlar om. Med kärleksrättan och svartsjukan och så, jag menar, i någon form i tron. Det behöver ju inte vara, men ofta är det ju det. Så tror jag, för det var ju som var människor med totalt olika bakgrund och olika, så att säga, bland de kom ifrån. Så kunde de identifiera sig mer eller mindre med de här människorna. Alltså, med alla personerna. Så det var ingen som, utan den... Identifikationen vandrade så här mellan olika personer. Inte det som är väldigt speciellt med just Lars? Jo, det tycker jag. Man inte kan hitta något alter ego utan allt. Nej, precis. Det tycker jag. Det är en oerhörd styrka i de pjäserna. Att, ja, ibland är man i mamman, ibland är man i sonen, ibland är man... Och man ser allihop hur de kämpar så att säga för sitt liv. Va? Alla på plats. Just de här pjäserna som Lars skriver om Natten, Kaos och den här familjen. Det blir som min egen familj, så när jag tittar på den och minns det arbete med den här familjen så känner jag, det låter som en schablon, det är inte det. Alltså, de har blivit väldigt verkliga för mig. Minst lika verkliga som en gång min egen familj var, som jag kom ifrån. Jag tror att de har blivit... Jag säger mer om mig än vad det säger om hans text. Men... Jag känner dem mer än vad jag känner min egen familj, så skulle jag säga. Jag hör viss musik som jag hade kring den här tiden och sådär. Så är det som om det var min musik. Fast jag tror att den var Lars. Men den är min musik nu. Det var när han bodde i Moskva. Ja. Det är fantastiskt. Det har kommit ut en ny biografi av Tjechov. Kommer du ihåg henne? Nej, han är inte så gammal. Jag tycker alla har någon sorts, vad ska man kalla det, undertext. Men han hittar inte på repliker. Han kan styra dem och så, men han manipulerar inte. Det är väl det. Och gör han det, jag menar, vissa texter går inte att analysera helt enkelt för att de är påhittade. Det finns författare som går ut och tittar på människor ute i samhället och så hör de personer yttra sig och sen imiterar de där sakerna. Skriver anekdoter alltså. Jag använder också en speciell teknik, fast den kostar mig mer än vad det kostar då. Därför att jag satsar mitt förstånd mycket på det jag skriver. Hur menar du då? Att du satsar ditt förstånd? Jag utsätter mig för det som de personer jag lever, de här fyra personerna. Du går in i total identifikation? Mm.
samtidigt som jag iakttar honom. Om det är något konstnärligt, det är ju det konstnärliga, va? Det är jakt på honom. Skenet på ett visst sätt, samtidigt som man är del av. Det riskerar man, då riskerar man att tappa greppet om verkligheten om man går in så starkt i personen. Ja, det gör man. Många som starka, halvpsykotiska, helpsykotiska situationer. Jag har gått in i labyrinter och nyckeltillstånd som jag inte riktigt kunde komma till. Det spelar ingen roll att jag säger, du går här på den här bron, du är här. Så jag är så glad nu att jag slipper det för tillfället. Eller att tänka, nu känns arbetet lite, fortfarande lite oviktigt, va? Sen blir det plötsligt det viktigaste av allt. Jag fattar inte hur det går till. Allt konstnärligt skapande är oerhört subjektivt. Det är att öppna upp den här kanalen för att låta det strila ner eller komma fram. De som försöker manipulera det där, eller som försöker anstränga sig att vara konstnärer eller att försöka övertyga omgivningen att de är det eller att de är märkvärdiga eller någonting där, de hämmar den här kanalen. Går kameran? Ja. Jag vet aldrig den där kameran på. Det är ingen lampa på den där. Som jag ser i alla fall. Går det nu? Ja, kör nu. Ja, vi fortsätter. Två minuter kvar. Du vet du inte. Du är inne i en helt ny fas nu på något sätt. Nej, efter. Innan en ny fas. Före? Jag är bokskvallet av den föregående. Du är bokskvallet av föregående fasen? Mm. Jag har inte kommit ut ur det. Mm. Därför känner du, tycker du det är jobbigt att börja med något nytt nu? Mm. Ja, omöjligt. Nej, fast jag arbetar ändå. Men jag är inte där riktigt, men jag känner att jag är mer och mer där för alla som går. Måste du arbeta då? Jag undrar om det sa Björn igår. Jag sa att jag ska hem och skriva och fråga om jag måste skriva. Ja, det vet jag. Jo, det måste jag också. Kan du förklara det där måste som du har haft alltid, antagligen? Ja, jag vet inte. Jag kan inte hitta någon förklaring på det. Det är inte istället för att leva eller någonting annat som du... Det kan det ju inte vara. Nej, jag tycker, jag funderar mycket på det också, men jag för mig är det en struktur som ordnar mitt liv. Om jag inte arbetar så tycker jag att livet, jag tar inte vara på det jag ser och känner och upplever. Jag måste på något sätt, jag måste bevara det. Jag vet inte om det är någon mycket övertäckt dödskräck. Jag känner ingen annars ingen. Tänker inte mycket på det. Jag känner ingen stor dödskräck. Tvärtom, jag ser fram, när du tittar på åldrandet, så ser jag fram mot åldrandet. För jag tycker det ska bli spännande att få skriva om gamla människor. Du skriver faktiskt tidigt, Biskötarna, har du skrivit om att du tycker om att se människor åldras? Eller ja, jag ser fram emot att få se vilket språk man har när man är lite senildement, glömmer bort saker och tappar saker, hur man ska göra dramatik om det. Ja, men jag kanske är senildement så att jag glömmer inte komma ihåg någonting. Men jo. Ja. Nej, tvärtom. Tvärtom upplever jag lite starkare när jag skriver. Mm. Om det nu är sant. Om det är så, det vet jag inte. Men jag känner det. Det händer också mer i mitt liv när jag skriver. Det vet du. Det vet du. Och så har vi tid, vet du. Och där måste det ska ske. Där måste det ske. Men 3 veckor är också långt. Hej, hej. Får vi våre då? Kan vi inte garantera något? Han vill göra så gott vi kan. Ja, ni är på rätt. Jo, vet du, kan ju inte vilja någonting för att få löst den där knuten där. Men du menar att det ska träcka en pappa ett eller annat? Ja, har du en bil där? Är det en slags... Vilka problem har ni haft i det här stycket, tycker ni? Jag tror det största problemet har varit att det är så långt. Alltså det med texten, att det är... Det är inte för att det är långt, för det känns...
när du ser på den och upplever det som väldigt nödvändig. Jag menar, det är hans position inför tid är en del av det osynliga språket hans. Men det ger skuespillaren väldigt angst att de ska lära så mycket, att det är, och det har varit det största problemet. Och så är det det är ju en dialog som inte är slik som man är van till, liksom spörsmål och svar, ikke sant? Men det är ett flettverk. Så det är ju sånt som de inte kan arbeta med alene, de måste arbeta samman hela tiden, som självklart förhoppningsvis avföder en närhet dem emellan då, som inte bara är spill men som är reell. Men som det har tagit lång tid, väldigt lång tid. Förklara lite hur du vill att föreställningen ska vara. Det ska vara lätt, snabb, rörlig, glittrande. Det får inga höjda röster, utan tvärtom, det är bara en inre motor hela tiden som liksom man anar. Vibrationerna av de här inre motorerna får aldrig visas, får aldrig synas. Den är som ett levande djur. Det är klart att jag tänker på hur de har det. Jag vet inte vem som ska kunna måla styrkan i ens känslor och kanske kärlek som är stärkast och vad det är hon ska tjäna till. Den ska få i hoppet utfylla för andra. Den är väl aldrig ensam och hel. Den kan älska på olika måter. Genom att ta sitt ansvar och tänka över om kvällen om den har gjort ting bäst möjligt, om det var något mer den kunde gjort. Nej, jag snackar inte så mycket om det. Jag tror inte jag har fått tryck på ord, det är inte till för det. Ord, det är för mig som ett tomt hus med gamla möbler. Jag tränger inte så många ord heller för att säga det som är viktigt. Det vet jag av egen rönsle från praxis min när jag ska bära fram i allvarlig mening. Det är måten som är det viktigaste. Har du pratat någonting med Thea idag? Ja. Vi har inte haft någon genomgång. Det ska vi ha efter andra akten. Ja. En massa anmärkningar. Jag har antecknat hela tiden. Du har gjort det? Men jag gick så djupt in i det nu så att jag blir upprörd. Av? Pjäsen. Av pjäsen? Ja. Ibland är de väldigt bra. Ja. Det är dock 3 veckor kvar. Ja. Så att de har kommit. Om de går rätt nu så kan det bli en väldigt bra post. Renskalan. Fast den är så, de gör det så sentimentalt och tragiskt. Ja. När de glömmer det och bara spelar och har roligt, då är det bra. Ja, utan det är hennes värld. Och det är hela tiden leende hos dem. Också nu är det leende. Hon är inte öppet aggressiv, öppet el, utan det ligger hela tiden under som en snärt under leende. Det är aldrig utåt och uppåt. Förstår du? Så när hon går upp och spelar där så äter hon upp all luft i rummet. Utan det är någonting som ligger under ytan. Man ska bara in stund anar vad de egentligen känner. Nu visar de hela tiden. Det här är som grundarbete. Ja, det här är som subtextarbete. Mm, men sen ska det läggas på. Ja. Men det är, alltså, det är samma också. Så får inte spela subtext. Nej. Men det gör vi nog också. Mm. Det är det som kommer ut. Och det är klart att det är först nu, de sista dagarna, att vi har begynt att kunna leva försiktigt på grund av att vi har jobbat med texten. Mm. Mm. Allt detta ligger under. Det första exemplet är mycket tydligt så här när Kari säger, men är han här? Ja. Då tittar hon på honom. Men hon behöver inte illustrera. De är i sin värld. Och det han säger till mamman, det är kanske sant. Det kanske är sant. Men det är inte säkert att det är sant. Det är något som publiken ska få ta reda på. Det är därför jag menar att det finns ett leende hos skolan. Till och med hos pappa finns det ett leende. Men det han säger där, monologen där om skelettet och allt, det är riktat till henne. Till Bob, ja. Och de sitter inte och väntar på honom. Medan han inte är stilla en sekund.
Hennes ansikte är inte stilla en sekund. Hon håller på och grejer, hon ska ta fram choklad där. Tappar det, håller på och sådär. Så att ibland hör man inte vad han säger. Hur kändes det då när du hållit på att jobba ganska länge nu? Och när han kommer då plötsligt och vet så säkert precis hur alla personerna är och allting? Ja, det visste jag ju, för jag har ju snackat med honom. För det första har jag, efter det mötet, det var ett väldigt konkret möte. Så jag snackade med honom i telefon ganska mycket. Och jag också, så var vi alla i Stockholm. Vi reiste hela ensemble, reiste dit bort för att se på stillheten på Dramaten och prata med honom. Och men han vet ju, han säger, ja, Eva, hon jobbar i, ja, hon jobbar där i Kungsträdgården och jag tror hon har kontor med baks, alltså, att han, exakt, han vet alla de tingene. Om man inte vet dem så finner han dem slik, exakt, ja. Gång. Och det fortsätter han med att göra här och det syns jag är helt fantastiskt. Det är en stor brick. Så det är ju väldigt kreativt. Så den sidan där syns jag var helt fabelaktig. Men det som självklart att få honom hit då. Det första ögonblicket när han ska möta oss där var vi befinner oss, det var ganska förfärligt. Jag tänkte på det, jag cyklade hem efterpå så tänkte jag, det är lite som du ligger och föder, ikke sant? Och så plötsligt så står Gud vid sidan av dig och ska passa på att du gör det på ett rätt sätt, liksom. Och att det barnet som kommer ut att du inte har gjort bort det, liksom. Så han upplevdes det lite den dagen. Och nu ser du en bra föreställning, så att säga. Är det inte jobbigt att se en sån? Hur då? Nej. Eftersom, så att säga, anledningen till att skriva en pjäs kan ju vara att du vill ta upp den konflikten, så att säga. Mm. Och då... Ja, på det sättet är det jobbigt, ja. Ja. Jo, det är fasansfullt att se sina egna pjäser. Jag försöker undvika så mycket som möjligt att se med föreställningar. Det brukar... Är det av den orsaken? Va? Är det av den orsaken? Ja, det är det. Jedenfalls ich mit dir. Nach einem Monat war sie schwanger und da liebten sie sich schon nicht mehr. Jetzt bin ich natürlich Partei und jeder andere hat wahrere und tiefere Gefühle als ich. Ja, es reicht schon. Ständig angetrunken. Und dieses Kind hat seine ganze Kindheit in Restaurants verbracht. Kein Wunder, dass sie so fett ist. Alle wissen, was sie trinkt. Du, ihre Familie, ihre Kollegen, alle. Aber keiner tut was. Hast du nicht mal eine Arztstimme? Versuch's mal ein bisschen tiefer, drei Oktaven. Ich kann noch höher. Ich hab's versucht, ich hab's wirklich versucht. Und was habe ich davon gehabt? Hass, Vorwürfe. Beim Jugendamt haben sie gesagt, sie verstehen nicht, wie ich das alles durchgehalten habe. Und dass ich es richtig gemacht habe. Sie haben sich nicht getraut. Und während sie sich getrennt haben, konnte ich mit dem Nina kümmern, ihr alles beibringen. Hintern abzuwischen, Zähne putzen, es war schrecklich. Aber du hast ja alles auf mich geladen, eure Schuldgefühle, eure Aggressionen. Ich beklage mich nicht. Ich habe es mir selbst ausgesucht, diese Unfreiheit mit dir. Und ich war wirklich für sie da. Sie hat jeden zweiten Monat hier gewohnt. Fantastisch. Ich habe gesagt, das geht doch nicht. Sie wird doch ständig hin und her gerissen zwischen euch. Aber nein, es war alles prima. Eine funkelnagelneue Familie musste her, auf der Stelle. Ich war überhaupt nicht reif. Fantastisch. Geschweige denn für so ein großes Kind. Mir war ja klar, dass sie hier jeden Tag rausfliegen konnte. Ich wollte noch nicht meine Beziehung haben. Geschweige denn mit dir. Aber eins kann ich dir sagen. Wenn ich Nike irgendetwas anmerke, dann gehe ich weg von hier. Es gibt eine Welt ohne dich und deine Gefühle. Auch wenn du es nicht glaubst. Verstehst du? Ja. Die frisst und frisst und frisst. Die frisst sich zu Tode. Sie ist so dick geworden. Und du, ihr Vater, du scheiß drauf. Du weißt nicht, was mit dir ist. Du willst es nicht wissen. Well, it's when the rehearsals are going on and I have to learn and to practice or to try out something, it's very exhausting and it's you have to sacrifice part of your life in this time. But you get a lot of things back, a lot of possibilities to look into a mirror, but something like that. It is like a prism, you know what
what I mean. It's a prisma. It's breaking your own life, your own experience through the eyes of another person, the author, and the director as well, and the other actors. And so you get a lot of things back to you. You have some experience with your body, and even with those situations of life, situations of a man about 40, I would say. Your mentally and your feelings, how is they affected too? Yeah, and it's. I don't want to say such a big thing like catharsis, the Greek, old Greek catharsis, but it is something like that. If you deal those problems, love and hate and hope to come to a better life, a life of love and a partnership, if you deal in the rehearsals with those things, you are sometimes very depressive or shocked about your own psychology, you know, and you are shocked with moments of hate and moments of despair. But after rehearsals in the performances, it's very refreshing. You can bring out those things. You can bring out desperation. You can bring out your hopes, and you can encourage the audience to look for a better life of love, and not of hate, being closed and being never-minded to looking for money or something like that. And this is the nicest experience with those on one hand wonderful pieces, on the other hand cruel and incredible. Yeah, incredible, depressing and exhausting roles and pieces of Lars Norén. Wir wollten zusammen ein Kind haben. Und dann sagt sie, sie sieht aus wie eine Kuh und ich bin schuld, dass sie unförmig ist und sich nicht bewegen kann. Und ich weiß nicht, wie viele Verlobungs- und Eheringe schon da unten auf dem Hof liegen. Ich würde gehen, wenn Mieke nicht wäre. Aber ich kann doch nicht noch ein Kind verlassen. Ich werde abwarten, bis sie 8 ist. Oder 9. Tun, was ich kann. Gestern beim Abwaschen, da fiel es mir plötzlich ein. Plötzlich empfand ich es wie Trauer. Unendliche Trauer. Arme Charlotte, sie hat nur dieses eine Leben und sie vergeudet es. Sie ist dabei, ihr einziges Leben zu vergeuden. Ich habe mich so leid, ich will das nicht. Und dann hat sie eine Analyse angefangen, aber das funktioniert nicht. Sie hält sich nämlich für viel intelligenter als jeden Analytiker. Und da geht's eben nicht. Du hast mich doch in die Analyse geschickt! Sonst wolltest du keine Beziehung mit mir haben. War's nicht so? War's nicht so? Antworte! Das weiß ich nicht mehr. Du hast mich bedroht. Du hast gesagt, du würdest mich verlassen. Ich bin nicht verrückt. Doch. Was mich angeht, ich bin felsenfest davon überzeugt. Ja, vielleicht aber nur, weil ich dir deine verdammten Masken unterreißen will. Oh, danke. Das mache ich schon selbst. Das hat mir gereicht heute Abend. Als wir von der Beerdigung meiner Mutter nach Hause gefahren sind und du hast die ganze Zeit nur von dir geredet. Ein exaktes Bild deines Mannes an, wie heißt das noch, nicht Tempo. Wenn man die falschen Dinge zum falschen Zeitpunkt tut. Genau wie wir umziehen wollten. Wir beschließen umzuziehen, isolieren in der Zeitung, am selben Abend hast du die Gardinen abgenommen und angefangen zu packen. Was hast du denn vor? Zigarette anzünden. Hast du keine Streichhölzer? In der Küche. Ich sage dir, an dem Tag, dass du gesagt hast, dass du schwanger bist, wollte ich. Nein. Das ist nicht wahr. Ist das wahr? Und warum bist du dann nicht gegangen? Ja, um ehrlich zu sein, wollte ich warten, bis ich jemand anders gefunden habe. Dann gehe ich. Das ist das Widerlichste, was ich je gehört habe. Ich auch. Jag skriver. Jag sitter. Hur gör författaren när han skriver? Jag för det mesta sitter. Nej, jag försöker dölja vad det är de säger så att replikerna blir liksom, det blir
dukar eller filtar över dem. Men så letar den andra ändå och hittar vad det är han döljer. Och det är ofta så jag skriver. Eller om vi trycker ner en situation, men situationen går upp. Jag måste ha klart för mig. Alltså det är ju det underarbetet hela tiden. Det är det fysiska arbetet. Ja, det har jag sagt till också. Jag gör en koreografi alltså. Mental och fysisk koreografi av hur de går, rör sig, tänker, känner. Det är den första pjäsen. Det är alltså ett prosaavsnitt på 50-60 sidor som jag skriver. Alltså ett koreografiskt partitur, helt enkelt. Så jag har bilden klar för mig. Alltså jag bygger upp det så att jag har vägar. Fast jag drar vägen kanske bara dit, men jag vet att ungefär där ligger staden. Men så slutar jag med vägen där. Den koreografiska vägen, partituret. Sen lägger jag dialog över det. För att dölja den här vägen mot den här platsen som ska bli för mesta i mitten på andra akten eller i slutet. Så jag skriver tre pjäser, det har jag sagt 100 gånger. Jag skriver ett partitur. Han går dit och han känner sig förkyld och hans tandläkare och så vidare. Allt det där skriver jag ner. Och sen så börjar jag skriva dialogen som är den tredje pjäsen som ska dölja allt det här. Och ibland visa det. Och så händer det då ofta när jag har den här fantastiska kartan att, som Kevi skriver också, att terrängen är viktigare. Då får jag överge kartan. Och det händer ibland på sidan 20 ibland. Och så tänker jag, fan också, nu ska jag skriva så att det blir som jag vill, så som jag har bestämt. Det är vad jag sitter och gör nu. Skriver som jag håller dem väldigt hårt. Tyglade vid detta. Till exempel, hur ska man berätta att han hade väldigt jobbigt dagen innan han kunde komma ut på landet? Vad är det han vill säga med detta? Då måste jag dölja. Så ploppar det upp. Han är lärare eller? Ja. Det är bara ett exempel. Förstår du? Varför säger han det just nu? Det är så jag vet. Så jag har en berättelse under. Jag har melodramen under. Men sen så är det konstnärliga så att säga. Det är det att skapa den här intensiteten, den här vibrationen eller den här andäktigheten. Att, oj. Och det kan jag liksom inte förbereda. Utan det är om jag är bra eller dålig. Men jag lyckas med det. Att få just den svängen. Så att du öppnar massa undertoner och övertoner och så. Det är lustfyllda och hemska. Det strecket drar jag varje kväll när jag är klar. Varenda dag, nyårsafton, julafton, utom den här perioden då, oktober, när jag skrev Bobby Fish. Sen ser nästan varenda kalender. Att skriva att det för mig det förutsätter ordning. Att sortera ut intrycken och välja det rätta, hitta det rätta intryck. Och det kan, jag har sett vissa arbetsrum där som är liksom drängta av minnen och böcker och bilder. Och så ska jag bli förvirrad. Å andra sidan då så är min vind täckt med allt det där. Alla anteckningar, utkast och böcker. Så jag har fullt på vind. Det ser ut som, där är det kaos. Här är pjäser. Det här är som ett filosofins natt. Det bara handlar om tortyr. Här är natten, det är kaos. Natten. Göteborg, tror jag. Ofta mina pjäser återkommer diskussioner om ett fotografi. Fotografier. Och det skriver jag också. Det är också ett tema. Men inte för personerna, men för mig. Alltså, det förflutna, det förgångna, hur det var. Vad man minns om. Alltså var det du som, jag trodde det var, det kommer ihåg. Mm.
intresserar mig mycket också i mitt eget liv. Men det är bara en del av det hela. Jag skiljer aldrig ut något tema eller något komplex som jag skriver om, utan jag vill ju skapa människor. Jag vill skapa människor som skapar människor hos åskådaren, som skapar själ hos åskådaren. Så jag letar efter människorna, inte efter deras tema eller problem. För mig är det som musik. Va? Skriva en stråkkvartett. Det finns teman, men är det glädje eller sorg? Det vet jag. Men jag väljer människor. Jag väljer personer som har en chans att skapa ett möte. Att mötas, att se in i varandra. Att se in i varandra. Att mötas igen. Att prata med varandra, se varandra. Sådana situationer vi söker i skrivningen. De finns alltid. These following records are all dedicated to my beautiful dearest on his birthday, the 9th of May 1978. Le long du golfe clair et d'une chanson d'amour, la mer a bercé mon cœur pour la vie. La mer qu'on voit danser le long des golfes clairs a des reflets d'argent, la mer, des reflets changeants, la pluie, la mer, au ciel d'été, confond ses blancs moutons, avec les anges si purs, la mer, bergère d'azur. Près des étangs, ces grands roseaux mouillés, voyez ces oiseaux blancs et ces maisons rouillées.